Men gött att se att folk är här taggade och vakna och allt sånt där, vet ni. Välkomna till veckans sista streamdag. Heltidsveckan 2022s sista streamdag. Timme nummer 40-50 ska streamas. Och vi ska försöka klara av lite spel här idag igen. Ja, vi är på. Det här är spel nummer 18 den här veckan. Så vi får la se. Vi får la se hur många vi klarar av idag. Ska vi se, har den här bilden uppdaterat sig eller? Ja, men den ser rätt ut tror jag. Ja, det gör den. Spelen är god morgon. Trevligt att se att du kunde komma förbi idag. Det vart ju hype i streamen igår när Poppen Twinbee valdes. Precis som Attack of the Killer Tomatoes förra året ville bli sedd, så var det Poppen Twinbee som nästan har varit det populäraste valet som till slut blev valt. Koltrasten, god morgon, god förmiddag. Whisper är ledig, välkommen. Pixies of the North har hemma kontor. Välkommen, sluskefan. Hur står det till? Tommy och Micke ska ut på Open Art. Det låter jättetrevligt. Jag hoppas ni får en trevlig dag, så ses vi när vi ses. Tyrolor, god morgon, välkommen. Tjena Res, Norhead, Siberik stämplar in såklart. God morgon, god morgon, god morgon, kupen. Bonen Lipton, hallå där. Viktors Brosambo, välkommen. Stefan Söderberg, god morgon. Där har vi spel Linnea såklart. Jag Putte, god morgon. Sara Mogren, god morgon. Pixels of the North, låter bra, skriver han. Idag släpps Xenoblade Chronicles 3. Kan undra om man kan hålla sig till hösten, men jag skaffar det inte. Har du spelat de andra Pixels eller? Jag ligger efter hela den här trilogin, så jag kommer aldrig ge mig på Chronicles 3. Var det Chronicles 2 som var lite så här? Var det där som man hade någon tjej med hela tiden som typ var med svärdet, whatever, eller blandade ihop det med en annan spel? Morgon på promenaden, trådmusik, det låter fan vad gött. Jag har varit ute alldeles för lite den här veckan, som ni kanske förstår. Men det löser vi nästa vecka. Det är bara heltidsveckan i en vecka för år. Ja, Pyro, ja precis. Känner igen från Smash Bros, vad de heter, typ, va? Sista arbetsdagen innan nästan 5 veckors semester, Digital Forensic Guy. Det låter fint där. Tippex, hallå, välkommen. En bit bjuder han på. Ja. Vi ska väl inte dra ut på det här. Vi ska börja spela spel nummer 18 som är Poppen Twinbee, ett shoot 'em up. Det jag typ vet om det här är att det ska vara överkomligt. Inga continues. Och ja, jag vet inte vad det här trigger speed är. Förmodligen kan man skjuta snabbare ju snabbare man trycker på knappen. Men det kan vi pilla med. Vi kör med default-inställningen till att börja med. Smoothie, shmup och söt nos, en sån start på dagen. No System Works, välkommen. Trevligt. Nu är ni bägge här, nu kan vi börja spela. Det här är spel nummer 18 den här veckan. Det här betyder att om vi klarar av det här, spel nummer 19 som vi inte vet vad det är, och spel nummer 20 som vi inte vet vad det är, så kommer det bli giveaway med Pixel Energidryck och arcadedreams.se. En platta energidryck ska låtas ut till någon av er i chatten som inte redan har vunnit veckan. Och den andra vinnaren får en valfri produkt på arcadedreams.se's hemsida, värde max 500 kronor. Men vi måste klara av 3 spel innan dess. Jag lovar ingenting. Alla spel har tagit längre tid än beräknat den här veckan. Så vem vet, vi kanske sitter med det här i 8 timmar. Det kan ni bara få reda på om ni sitter här, helt enkelt. Blev det något fel där nu eller? Vi sätter igång i alla fall. Viktors bror, välkommen, välkommen. Det såg ut som att den hoppade. Nej. För här kan man... Okej. Okay. Så man kan välja att starta på någon, men det ska vi inte göra. Ah, men Spoolipony, god morgon. Instämplad och klar, vet du. Släpptes det här i Sverige? Jag har anteckningen här, vet du. Hallon Parfait. Släpptes det här i Sverige? Det är nog de enda anteckningarna som har tagit. Jag har antecknat några spel här som borde gå ganska snabbt. Ifall vi börjar närma oss 20.00 och kan klämma in en extra. En extra, så jag har några här. Jag har gjort lite research inför idag. Men det där kommer, vet du. Ja, nej.
Jag är ändå imponerad över mig själv, Slusk, för jag har faktiskt klippt alla highlights och jag har nästan laddat upp allt på YouTube hittills den här veckan. Jag har inte publicerat allt på tuben hittills. Jag tror bara de fem Crayon Shinchan-spelen är publicerade för att spammet ska slippas. Men ja, det är ungefär det jag orkat den här veckan mellan arbetspassen. Men tack Filinia. Nu ska vi se om ni kan bli imponerade med mig här. Nu ska vi se här. Ja, man kan hålla inne och sen... Okej, man kan hålla inne alla knappar. Så nu skjuter jag ju... Så det här... Jag har ju spelat lite Twinbee. Jag har inte koll på power-upsen. Inte för fem öre, det där var ingen power-up. Så det som händer är att det är ju fiender på både övre och under skärmen. Sen kan man ju skjuta på de här klockorna för att få grejer. Oh fuck, det var inte meningen. Ja. För de olika klockorna betyder olika grejer när det kommer till poäng och annat. Nu får du se att du klarar 3 spel, 100 tummarna. Kan man se en present i spel? Ja, just det, vi fyllde. Det hörde vi talas om, Sara. Du sitter och hoppas på en giveaway, du, alltså. Var det stora 4-0 imorgon till och med, eller har jag blandat ihop det med något annat? Sage Select the Game Boy Shmup känns imponerande. Trodde det skulle vara mer bare bones. Ja, men det är Konami. De brukar ha sådana där faktiskt, No System Works. Oh, det här har Tippex lirat. Nice. Detta är extremt... Ja, precis. Det har jag sett också. Japs, det stämmer bra. Härligt. Ja, men då håller vi tummarna att vi klarar av spel och att det blir giveaway helt enkelt. Så de här klockorna... Ska ju kunna ge oss bättre vapen om jag inte är ute och cyklar. Nu blir det fräsigare musik också. Klockorna ska ändra färg varje gång man skjuter den. Dags över power-up. Har dock bara spelat SNES-versionen. Och Techbox North, god morgon ifall jag inte sa det. Ja, jag såg att den... Ja, precis, där blev klockan svart. Eller vit menar jag. Jag har sett en svart klocka också. Ja, men tjena Fletcher, välkommen. Gå fint här, vet du. Där har vi en grön klocka. Vad betyder en grön klocka? Nu fick vi störa. Armar. Tjena påtryck. Välkommen. Först måste vi lista ut power-up-systemet. Grön klocka vet jag inte vad det innebär. Det här är vit klocka. Nej. Ah, fuck. Grön klocka. Nej, den där klockan hade jag velat ha. Stjärna. Stjärna dör allt på skärmen. Du. Grön klocka har vi tagit redan. Det verkar ju vara 4 banor dock när man såg den här skärmen. Jag är inte säker att man får välja de sista banorna i och för sig. Men du, No System Works, som har spelat mycket shmup. Nej. I dina dagar. Du måste väl ha kört Pop and Twinbee på något format. Nu är vi game over här snart. Och förrör sig Semmelö vattnet. Varför rör sig Semmelö vattnet? Ja, det vet jag. Eller jag tror att det inte är någon continue. Ja, vi får se om vi ser det igen, Linnea. Jävlar. Det flyter ju fruktansvärt bra. Vad är det jag ska träffa på? Jag bara skjuter, så hoppas vi. Han verkar ju ha någon intervall. Jag skulle vilja få några fläskigare vapen. Ja, precis, ja. Jag har haft de där också, olika Twinbee och Gradius och whatnot. Ah! Köksknivaren anfaller. Grön klocka förstår jag inte vad de gör. Vi kanske kollar en manual förresten. Det kan vi göra. Ja, det känns otroligt. Och vit klocka, nej. Där hade vi en randig klocka.
Jaha, när jag sköt den för mycket så... Okej. Men ingen favorit, säger Resnhead. Om man fokuserar på fina, vilket det... Så brukar det gå bra. Ja, jag tänkte se om vi hittar en manual snabbt. För att veta om det är någon anledning och... För det måste finnas något sorts bättre vapen, kan jag tänka. GB manuals. Twin B, där har vi ingen manual. Var vi någon? Nej, den här sidan kommer inte ha någon manual, för han verkar inte ha några. Nej, han har inga sådana där, nej. Skitsamma, då kör vi på. Ja, men tjena 20, god morgon. God morgon, god morgon. Ah, vänta, jag har blivit snabbare. Någon klocka gjorde mig snabbare. Jag är mycket långsammare. Tjena quid. Ja, det kan jag mycket väl ha gjort. Det här är ju en populär spelserie liksom. Framförallt i Japan. Undrar om man kan få one-ups. Med hjälp av poäng. De verkar gå i någon sorts cykel, klockorna. Nu jävlar. Nu fick vi någon skugga efter oss här som skjuter också. Det måste vara bra. Jag tror den gröna klockan är speed. Ja, det är det. En grön klocka vill vi i alla fall ha. Vi måste ju typ ha dubblat vår firepower eller någonting. Samma koncept, man flyger och skjuter sig i landskapet. Ja, precis. Torret var stormus. Det ska finnas en power-up, så inte bara plockna. Ja, jo, men det här är nog lite cute mapper. Nej, men klockorna verkar vara våran soul power-up. Sen kanske det finns andra Poppin' Twinbee-spel. Oh, stjärna. Ja, just det, stjärna dödade allt på skärmen. Ja, ah, precis. Bomb och marken har jag koll på. Där har vi en sparris. Nu ska vi döda. Ja, ah, där har vi Semmelberget. Ja, de dansar bara. Twin Bay var antingen på NES eller... Ja, det stämmer. Det är nog SNES, det tror jag, Oddy. Susanne stämplar in. Välkommen, välkommen. För det här Poppin' Twin Bay kom bara i Europa och Japan. USA fick aldrig det här. Av någon anledning. Det var för sött för dem, måste det vara. Men bara jag har den här power-upen... Nej, jag har ju två skepp efter mig. Ja, jag skjuter tre skott nu. Jag kan ju förstå... Åh, jävla vilken skillnad. Oj, vad mycket damage jag gjorde. Hoppas vi har kvar den här power-upen till nästa bana nu. Den där från Harvest Moon. Det var våran stackars kossa som aldrig var nöjd i Harvest Moon. Vi försökte göra henne glad hela tiden, men hon blev bara surare och surare. Och man behövde ha alla kossor jätteglada om man skulle klara av spelet. Vit dubblar skotten, blå hastigheten, grön är spegeln, röd är sköld. Ja, det är lite... det är lite svårt att se på Gameboy bara, rest your head. Vi har inte riktigt de färgerna att leka med. Du.
Moveless. Jävla kossa, ja. Ja, men det gick till slut, vet du. Ja, det flyter på jättebra, Odd. Jag är faktiskt lika impad som du. Ge mig äpplen för helvete. Ja, vi kan bomba honungs. Där fick vi någonting också. Jag gillar Isaac-knivarna som kommer in. Det var farligt att skjuta en klocka för länge, för då blev det en fiende. Så man kan inte hålla på och juggla dem med all oändlighet. Mahaha, det var nära. Vit är den lilla ikonen på. Den ser ut att vara vit, den är blå. Grön är grön. Den mörka är röd. Då ska vi se. Vit är den med lilla ikonen. Och då skriver jag att vit... Ja, precis. Det var den med en liten prick på, ja. Så den är jättebra. Blå är hastigheten. Den ser ut att vara vit. Ja, för den gröna hastigheten har jag konfirmat. Vad gör spegel? Röd är sköld. Sköld och spegel låter ju bra. Så vi vill ha den mörka klockan en gång. Vi har aldrig lyckats tagit den mörka klockan. Jag prioriterar att överleva framför att ta klockor. Sen med Chronicles 2 så kommer man göra det är Breath of the Wild, mina favoriter. Man bör inte ha spelat ettan för att lira tvåan. All right. Cool. Det vågar jag inte prova att spela in, då dör vi säkert eller någonting. Men den funkar säkert. I Parodius så dör man när man använder kolon med kolon. Okej. Kan vi förstöra hans sidokanoner? Nej, det kan vi nog inte. Kanske. Det låter väldigt oförstörbart när man skjuter på dem. Ja, ah, spegeln. Ja, ah, precis. Då var det spegeln som hade den lilla ikonen. Oh nej. Manta Rays. Sjöstjärnor. Tjena osmackan. Ja, jag håller på att försöka lära mig power-up-systemet. Förstå vad alla färger gör. Jag vill ha den mörka klockan. Det flyter väldigt bra, smackan. Väldigt, väldigt förvånansvärt bra. Bossarna har rätt mycket saker för sig och det... Pew! Åh, här kommer de, vet du. Räkera. Kan jag inte bara få en sköld på random? Åh! Fan, det är ju... Va? Hur kan det där vattnet vara en current som förflyttar mig? Varför kommer ett skepp bakifrån? Skit i det här nu. Ah! Bläckfiskar, helvete! Ah! One up har jag fått. Nice! Mm.
Ja, raining pancakes. Jävlar vad de här trådde, de här skeppen som kom bakifrån. Han sköt aldrig på mig förra gången. Hallå? Fan, man kommer smups till katastrof. Man hör att det kånar mig, ja verkligen. Den där RSF. Oh jävlar. Den här currenten är skitjobbig. Åh nej. Fuck. Åh nej, nu har jag blivit av med power-ups. Åh, nu har jag blivit av med allt. Speed och allting. Det är som Gradius där. Dör man så är man... Så är man rökt. Åh nej, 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 nej. Den där dödar allt på skärmen. Ah, förutom stjärnorna. Vi behöver power-ups. Oh yes, vi fick någonting. Kan jag se din Steam och få lite tips på spel? Nej, jag har inga spel på Steam, Fletcher. Jag spelar inte på Steam. Tyvärr, Fletcher. Idag blir det en riktig byggarfrukost. Heinz, vita bönor, tomatsås, fläsk och en rostmacka. Not bad, koltrasten. Och tjena jonken. Nej, det är mamma sköldpadda. Nej! Fan, nu är vi rökta. Vad är det där? Ja, kolla, nu har vi för dålig firepower. Ja, okej, vi kan masha när de är nära. Vi kan masha när de är nära. Då blir det snabbare. Det är ett desperat behov av en power. Ja, jag tyckte också att det såg ut som att det var någon gubbe som åkte där. Vissa sådana här shoot-em-ups kan du få tillbaka grejer om du dör. Frågan är om vi kunde fått... Den här tar vi. Yes! Nu har vi speed och vi har en bra sån här. Havregrynsgröt, macka, kaffe, det är bra grejer. Gradius power-ups ser mycket bättre. Detta känns som ett rörigt. Ja, jag håller med, Resonhead. Jag håller med. Vad åt jag till frukost? Kvarg och... Vad heter de? Special K. Oh, nej, inte Joker-korten. Nu mashar jag istället för att hålla in. Man kan hålla inne, men om en fiende är nära så verkar det som att mashing är bättre. För då slipper man vänta på att det ska gå någon sorts cooldown. Jag antar att det är one-ups på poäng. För jag har fått lite one-ups då och då. Vad är det där? Godis. Wow! Nu har vi det. Bästa kombon. Nej! Fuck. Kan man ta den här lilla grejen eller? Åh, då fick vi... Åh, precis. Det var som vi snackade om, Linnea. Där låg alla mina power-ups. Jävlar vad grejer det är på skärmen. Vad är det som händer? Jag försöker döda den där Eggbert som sitter där borta. Ta dem där bara så blir jag av med dem.
Huh. Nej! Jag trodde det var en power-up. Skräpskärmen. Tjena Jaffa. Nej, näsan kastar hjärtan på oss. Ta den där power-upen, annars är vi rökta. Ja, kanske inte. Kanske inte No System Works. Den här floden vill man ju inte åka i. Antar jag. Tjena grus. Nej, fan. Jag tror jag dör för att... För att jag förvandlar klockorna till, vad heter det? Fiender. Men jag klagar inte No System Works på den, på att den funktionen finns i det här spelet. Och är det våran tennisboll? Eller? Ja, det måste det vara. Ja, ah, oh jävlar. Ja, ah, där såg vi. Jag måste ta klockorna. Det är typ klockorna som dödar mig. Fuck. Nej! Jävla skit. Det där var inte bra. Ja, ah, just det. Man kan ju faktiskt bli av med en arm ibland också. Ah, vi är rökta. Vi är rökta. Vi skulle aldrig bli av med power-ups där, alltså. Det gick bra, men sen gick det ut skogen. Vi behöver en grön klocka så vi blir snabbare. Nej, så åkte jag in i den där. Åh, jävla skit. Nej, inte mer sådana här ställen. Nej, fan, det är game over. Ah, ja, jävlar. Det var början från början. Det är ett bra spel. Vi är till och med sugen på spelare, säger Resnorhead. Nu får man mot Övik, säger Grus. Nice. Ja, allt handlar om att bygga upp en bra start och inte dö, helt enkelt. Gott om power-ups. Gott om one-ups. Det är som Gradius, det är bara ge fan i att dö, så ska det gå vägen. Ja, det här blir en liten utmaning tror jag, Jaffa. En grön klocka räcker ju gott och väl. Skuggorna där vill vi ha. Det är good shit.
Och vi fick power-ups och one-ups av saker som vi besegrade på marken. Nu måste vi ta den här klockan så vi inte skjuter för länge för den. Står så här, första klockan är spread, fattar inte riktigt vilken. 32 skott förvandlar klockan till ett bi. Ja, men det kommer bli svårt att... Svårt att räkna. Ah, vad fan, reset va när vi... Kan vi inte... Åh oh, nej, har de inte. Man kan ju träffa dem utanför bild också. Rest my head. Så nu när jag vet att jag dör på klockorna, då är det bara att inte greeda på dem för mycket. Där blev den ett bi liksom. Men någon sköld verkar inte finnas i det här spelet, känns det som. Har man... Nej, man har inga credits. Det här är Game Boy. No system works. Det här är bara för riktiga spelare. Det är inga jävla credit-system i det här. Get good or get out. 5 skott ändrar färg, men 1 skott till gör inte ut. Ja, ah, precis. Ja, men tjena belysning. Man får räkna där, vet du. Den här kraften är jag ju nöjd med, liksom. En speed och en... Och jag tror vi fick en... 3 one-ups förra rundan. Inklusive pickups från marken. Inte bara poäng. Jag är inte säker att det är poäng. Det är jag som kan ha fått inbillat mig att det är poäng också. Ja, men tjena Rico. Ja, det är helt okej, vet du. Det är fredag. Det är casual Friday. Du får komma cred hur du vill. Noah, är det någon som ska se sättet så här, I believe in you? Ja, herregud, system works. Har vi klarat av 432 Gameboy-spel så tror jag inte att det här spelet sätter käppar i hjulet för oss. Change Trio, välkommen. Robot Vacuum på ESA. Det låter som en playthrough att kolla in då, med andra ord. Köksknivarna, han attackerar. Du skrev att du streamade igår, va, på Twitter 23, eller var det en annan dag i veckan? Vad streamar du när du streamar? Är det musik du sitter och fixar, eller gamar du? Jag har inte riktigt fattat vad den här lökkanonen gör. Jag kan inte förstöra den. Jag har inte lyckats få spreaden. Kommer notera high score. Ja, men det låter bra. Den där var bra. Ja, just det. Precis, nu har vi spread. Varför tog jag den så högt upp? Ja, det går att döda bit också. Om man är med på att det kommer. Ska man focus fire den lite. Na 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 na.
Det är lite blandat, saker till Djupkanalen för det mesta, men det går att streama Red Dead Redemption 2. Nice. Är det första gången du spelar Red Dead, eller har du kört det förr? Om att köra med ratt skulle uppfyllas. Kul, Rico. Andra bossen igen. Vi kom till femte banan på andra försöket. Han börjar åka till höger där. Om man alltid gör det så fuck har vi koll på det. Fan i helvete, varför gjorde jag så för? Han åker alltid till höger först efter att han har spånat. Nu fick han ett plåster på magen. Så när han rökt snart. Spelaren på release. Med även Evil Run. Väljer alltid det mest onda alternativen. Ja, men det är så jag brukar spela. Såna spel. Jag brukar bara köra såna good evil spel en gång. Och då brukar jag alltid vara the biggest douchebag ever. Det var min dator som lät. Ingen viktigt. Bam, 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 barana. Nej, jag mår dåligt. Jag gör det mest en grej, liksom. No system works. Jag vill bara se. Jag räknar inte in min egna moral på något sätt, utan jag försöker alltid bara vara the biggest douche of them all. Ibland kan det bli ganska roliga outcomes. Hahaha, belysning. Ja, det är sant. Nu har vi tagit väldigt många gröna power-ups som har gjort oss väldigt snabba. Det är lite olustigt men. Jag är alldeles för snabb för mitt eget bästa just nu. Så kommer skitkriken här. Just det, man skulle masha också. Man skulle inte. Jag tror mjölken kan vara one-ups. Jajamän, mjölkkanner är lika med one-ups. Mycket viktigt. Dude, hold up. It's too much. Chill. Man är tvungen att vara lite helt ibland i just Red Dead. Men i andra mer rena rollspel är det kul att vara en baddie. Ja, men det är det. Av någon anledning så tycker jag det är väldigt kul att skapa socialt awkward situationer i sådana spel också. Det påverkar inte gameplayet något. Det är mest att jag och Emily sitter och garvar åt det. Då kanske någon kommer och, någon i storyn, någon NPC kommer och säger typ så här: "Could you please get out of here?" Och då brukar jag stå och glo på dem i typ 10 minuter. Medan jag och Emily sitter i soffan och asgarvar. För att det är en jätteseriös scen när någon ber oss lämna bygget och så står man så här i 10 minuter. Och så jag och Emily sitter bara och... Jag och Emily sitter bara och crankar varandra upp där. Jag skrattar för hon skrattar. Hon skrattar för jag skrattar. Jag fortsätter skratta för hon skrattar. Och så fortsätter liksom den här loopen i all oändlighet. För det ser så jävla dumt ut. Så återigen, det har ju ingenting med gameplayet eller någonting att göra. Det blir bara så socialt awkward. Nu har vi vår tennisboll igen. Hi, Sinny Stubborn. Mr. Castlevania streamer has entered the building. God damn it, we're fast. We weren't meant to be this fast. What was this? Is it Mama Turtle? Yeah, it's Mama Turtle. Ba-da-ba-ba-ba-ba-ba. Jag ska kolla efter Mama Turtle är besegrad. Tack så jättemycket Jonsson. 1000 bits. Välkommen som chattdrake Jonsson för 1000. Du har varit alldeles, alldeles för snäll under hela veckan, Jonsson.
mitt i mamma sköldpadda fighten. Leroy Jenkins. Damn, den bossen hade... Nej, nu är vi ganska starka. Sitter i kvart i en taxi. Får inte säga vart man ska... Ah! Eller hur spelar ni det? Nej, nu jävlar, nu snackar vi. Det där ska jag göra nästa gång jag sitter i en taxi i ett spel. Fy fan. Du förstod direkt vad jag menar. Exemplariskt. Jävlar, 10 000 poäng rakt in på bankkonto. Låter som riktigt stoner-humor. Hade någon kikat genom fönstret och sett dubbelvikta statusbilder. Ja, ja, verkligen, verkligen. Välkommen också, Jonsson. Du gör ju ett litet hej där. Till och med så. Vi sitter och försöker förstå oss på det här spelet. Jag har tagit alldeles för mycket power-up, så jag är alldeles för stark. För mitt eget bästa. Jag börjar få svårt att förstå vad som är jag och inte jag på skärmen. Markfienden är typ viktigast att få kontroll på. Vänta, tog jag... jag är ännu snabbare nu, eller? Den här blommorna växte upp lik Castlevania 2. Och när de blomstrade, då sköt de. Men jag får nog lov att åka in i dem efter de har blommat, tror jag. Jag tror bara de är farliga en liten stund. Nej, vet du, fick ju one-up på poäng och så fick ju one-up tack för att vi hittade lite mjölk. Jävlar vad det händer grejer. Oj. Nej! Vi måste ha den där power-upen. Nej, vi får inte åka så långt upp. Oh, fuck i helvete, vi körda. Vad hände? Vi måste ha en grön klocka. Så, nu är jag fast snabba. Och så behöver vi en annan klocka till, så vi får lite bättre skott. Den där tror vi. I alla fall dubbla skott. Och så kan vi få en klocka till. Nej, den där måste vi ta nu. Den kommer inte igenom power-up. Nej! Oj, fort, ta den där. Ta den här. Tack. Vi har kvar tennisbollen i alla fall. Det är vår bästa kompis. Handla snabbis. Återkommer jajamän. Sluskefan. Fast as fuck, boy. Haha, spelar ner. Jag vet inte vem jag är. Vilken boss var det här? Just det var Masha-bossen. Alltså, va? Hur ska man klara av den här utan att dö? Han tränger in oss i hörnet. Det där fattar jag inte riktigt. Nej, skitsamma. Nu kommer vi till bana 5 igen. Det var där vi dog förra gången. Så vi behöver någon fräsigare power-up. Vi behöver en grön klocka till att börja med. Så, få kontroll på läget. Döda lite händer. Den där, nej fan, det var två bra klockor där. Ah, skit också. Den där kommer vi aldrig redan ta, va? Nej. Ja, det påminner starkt om Gradius där. Alltså, dör man en gång så är det typ kört.
Den där är bra. Den där är riktigt bra. Du skulle behöva en speed. Storfmus. Storfmus, rädda mig! Antar att man inte kan förstöra de här öarna. Nej. Oh, the power of Storfmus. I summon you. Det där var fan bullshit. Hur skulle jag inte bli träffad där? Nej. Asså. Du hängde halvvägs på skärmen och nära kanten. My bad. No system works. Jag får get good helt enkelt. Ah, jag vet, det finns en spelare som heter Hiro i Super Tennis. Smäller då. Den vill uppdatera ljuset. Jag ber om ursäkt. Ett smuts. Nej, du är fan för greedy. Ah. Skit. Ah, ja. Dio. Det är bra spel i alla fall, riktigt bra spel. Ja just det, vi dog en gubbe på första banan förut. Ja, ah, det där var jag som greedade. Det var 100% mitt fel där. Jag ville ligga så nära bossen som möjligt. För att få iväg så många salver som möjligt. Och det blev mitt fall, den omgången. Men återigen, det är gott om one-ups. Det här är bara en tidsfråga. Nu har vi sett många av bossarna också. Ah.
Jag menar, skulle vi ha kvar tennisbollen på den här insektsbossen, han skulle ju ätas upp av den. Oj, det var inte meningen att ta den där. Ja, oh, whatever. Jag kommer ju dö på de där öarna igen. Jag höll mig till vänster där. Jag vet inte fan, jag får hitta en annan. Nej, fuck it. Vi kan inte... Oh, jävlar vad länge man är odödlig. Efter man har... Aha! Markskotten förstör vi kan inte dö av markskotten. De tar bara bort möjligheten för oss att skjuta sönder. Okej. Nu kanske det är svårt att förstå vad som är markskott och inte markskott, men intressant. Fast man får ganska bra grejer av marken, ja. Ah! Tänkte på innan, det är liksom bra med visa grafiken. Ja, verkligen faktiskt. Greetings, Pyro, Super Advanced Hybrid Aircraft. Here to scan up, everything will be great. Hands over old tennis ball. Godspeed, pilot. Den var ju rätt bra. De hade ju kunnat gett mig något sämre, faktiskt. Nu jävlar, party. Ja, undrar om någon av dem där var speed down. Känns som jag blev långsammare. Tja, speedmouse. Gummöra. Ja, men det här rullar på bra, som du säger, Jonken. Bra musik. Man ser klart och tydligt vad som är vad. Den här har de portat riktigt, riktigt bra. Remember to pick up apples and shoot bells on the battlefield. Ja, precis. Det är, precis. Man måste skjuta dem och de byter färg. Och då blir de olika saker. Det här är väl sant för alla Twin B-spel, liksom. Så när man skjuter klockorna så byter de färg och skjuter de igen då så byter de. Så nu är den speed när den är grön där. Så nu, när den är gul så ger den bara poäng. Men skjuter du den för mycket så kommer den bli en fiende. Men jag tror att skjuter du den 30 gånger plus så ger den typ 10 000 poäng. Jag har sett att vi har fått 10 000 som max. Och det verkar vara one-ups som är poängbaserat. Där, 10 000 liksom. Jag har inte förstått när vi får poäng, eller one-upsen på poängen. Och det är typ alltid bäst att dö längst ner i skärmen, för då hinner vi plocka upp, som är många cave shoot-em-ups, så hinner vi plocka upp liksom våra power-ups igen, så att säga. Dör jag långt upp på skärmen så hinner jag inte riktigt plocka upp det igen. Så är man osäker på vart man ska vara så håller man sig långt nere bara. Ja, det är typ inga slowdowns alls, koltrasten. Så de gångerna man vill åka fram är ju typ för att döda markburna fiender. Men vi vet inte om de markburna fienderna kan döda oss i och för sig. Sen kan man hitta mjölkflaskor. De gav ett one-up. Såklart jättebra. Och sen såg det ut som att det var ett sån här, en hård karamell i papper.
Den verkar ge oss någon fel. Den här har jag inte fattat. Jag vågar inte åka på den för jag dör av den. Det är bara två såna här på den här banan. Jag kan inte skjuta den, jag kan inte bomba den. Jo, hug the bottom screen verkar vara... Det var någon bana där kom fiender i botten. Ja, det kan ju vara någon power-up eller någonting. Jag har inte vågat. Vi kommer ju få spread av en markfiende sen om vi sköter oss. Så vi behöver inte... Vi behöver inte stressa över att vi inte har spread än. Den där kommer ju förvandla sig snart. Och då är det bara att droppa dem. Där har vi flaskposten igen. Jag vågar inte åka in i den. Där har vi spreaden. Nu börjas det. Stjärnan dödar allt på skärmen. Det finns en power-up vi har tagit som jag inte fattar vad det är. Det ser ut som ett ansikte. Men bara köra på. Så den här bossen åkte till höger först. Ja, ah, men tjena, Retic. Hur står det till? En stor dag idag, va, Retic? Och nej, varför står jag där i hörnet för? Skitsamma. Vi löser. Tjönare. Det gick och... Ah, det går att förstöra dem där. Bra, då har vi svar på det. Då är det värt att skjuta på dem. Idag är det konsert av episka proportioner. När åker ni? Ni kanske redan sitter på tåget. Jag bara antog att ni åker tåg i och för sig. Ni kanske åker bil. Det känns som en tågresa. Victor kommer och hämtar dig vid 11:30. Har du hunnit fixa mjöd och allting, eller? Har varit så mycket strul med tågen, blir fast i Hallsberg. Ja, just det, ja. Så får vi se, ja det är sant i och för sig när du säger det. Och mjödet är packat. Rammstein, vet du. För Heretic. Vänta, försvann fienderna när jag pausade? Nej, det var för att jag tog stjärnan precis. Var det den här banan som det kom fiender bakifrån? Det måste vi lägga på minnet. Ja, det är det. Så vattenbanan. Och det kom två fiender. Där har vi one up. Den tar vi.
Ja. Jag kan nog redan nu säga det. Veckan, när veckan... Pew-pew! Rotspiggen. Passande med Lollo till det här, vet du. Tjena Rospiggen, välkommen. Rammstein, ja, Maiden var ju typ för 2 veckor sedan. Nej, det var förra veckan kanske. Ja, det var det. Tack Rospiggen. Jo, jag sa det i början på veckan när vi spelade Spy vs. Spy. Då sa jag, Spy vs. Spy har hittills varit veckans bästa spel. Sen när vi spelade Firefighter, så tog Firefighter över tronen som veckans bästa spel. Men innan vi ens har klarat av Twinbee här, känns som vi kan sitta med det här allt från en halvtimme till 3 timmar till, beroende på hur det går. Men det här är nog fan det vassaste spelet hittills, för det imponerar på många, många plan. Det flyter, musiken är nice, gameplay är nice. 2 av 4 tävlingar avklarade. Ja, precis. Det var flera på jobbet som stack till Maiden, ja. Det var därför det var typ ingen som jobbade i fredags. Oj, snö. Mamma sköldpadda. Alltså min dator gnäller om att jag måste uppdatera den här jävla lampan. Får jag tillfälle att göra det sen? Eller vi gör så här. Kan jag på något sätt säga till den att strunta i det där? Paus. Paus. Tack. Leta automatiskt efter uppdateringar. Sådär. Nu kanske jag lugnar sig. Är du ledig nu då, Rospiggen? Fredag eller söndag? Eller är det liksom 2 av 4 tävlingar på stället du är nu? Här var det ju mycket bös. Det kommer vi ihåg från förra. Så hålla sig långt ner här är essential. För om jag råkar dö, så kan jag med största sannolikhet få tag i alla mina power-ups igen. Okej, så one-up verkar vara på 100 000 poäng skulle jag vilja påstå. Alternativt 200 000 poäng. Nu kan de där 2 klockorna bli fiender. Lucky! Ja, just det, här är blommorna. Blommorna skjuter på oss när de blommar. Jag antar att vi inte kan förstöra dem. Så det blir som en liten dusch när de skjuter, okej. Det är flera blommor som inte har... Ja, precis. Den där har inte blommat heller. Jag tror blommorna bara tar bort armarna på oss. Där, jag kände på mig att jag skulle dö. Så missar vi one-upet. Det är ju fantastiskt. Ja. One-up hade inte varit värt något. Ifall jag inte fick tag i power-upsen igen. Det var lite övervägning där. Thank you.
Just det var den här jobbiga bossen på den här banan. Som stänger in oss i hörn. Så jag inte riktigt fattar hur de har tänkt att vi ska ta utan att dö. Eller så ska man bara smita förbi han när man får möjligheten. Det var någon av hans skott man kunde förstöra. Och det var några av skotten man inte kunde förstöra. Så det är väl bara... Okej, så hjärtan kan vi förstöra. Okej. Där ja! Så går det. Så går det. Du. Ja, jättefint spel. Bäst i veckan utan tvekan. Vi spelade, jag tror det var Nemesis 2 vi... Fan. Jag tror det var Nemesis 2 vi spelade förra året. Och det fick en 10. Framförallt för det var så jävla bra att shoot'em up. Har vi sett de randiga klockorna? Ja, vi har sett de randiga också. Men det verkar som att vi inte... När vi liksom har de här power-upsen... För vi får spreaden... Av, vad heter det? Stationära fiender. Så jag funderar på om spreaden är de randiga klockorna. Så nu när vi har den kan vi inte få den. Jag tror att vi har alla power-ups vi kan ha nu. Den här gubben vet jag inte vad han gör för någonting. Och de här insekterna, de flyger runt oss så här. Och nu kommer de snart komma och äga mig här. Så det bästa jag kan göra här är att bara hålla mig långt ner. För de kommer in från höger och från vänster och döda mig. Där ja. Perfekt, nu missar vi power-upen igen. Soaks up som Emily där är... Ja. Vi har sett dem på första banan några gånger. History repeats itself här alltså. Men de randiga klockorna är jätteovanliga om de finns. Tänk om vi får se uppgraderade bara går. Och sen bara inte dö. Aha! Standardstratten. Dör inte. Typ sån här spel, rent kast, bara ett liv. Ja, exakt. Det händer ju i sådana här spel. Så grejen är att... Vi måste ju dodgea den här jävla plattformen. Ja, skitsamma. Var det bossen här nu så har vi ändå... Ja, nu har vi mycket bättre vapen än förra gången. Jag kommer inte riktigt ihåg hans mönster, men... Håller vi oss längst ner hela tiden... Så borde vi kunna... plocka upp våra power-ups när vi blir träffade. Vi är så mycket starkare när vi har de här skuggorna med oss. Ja, precis. Du är ju alltid max power i cave-spelen liksom.
Det är ju bara första sekunderna nu, inte helt. Ja, ah, okej, okay, jävlar vad starkare vi var. Ah, det är en boss till. Fuck. Jävla boss kavalkada. Yes. Ah, men vad fan. Det är han på riktigt här. Det är sjukaste jag har varit med om. Jag slog på easy mode. Ja, vi får se. Det tar aldrig slut. Welcome to your doom. Welcome to my island, but... You shall not return alive. I dare you to fell cyber poo poo. That is cyber poo poo. Cyberpopo. Cyberpopo. Ja, ny kontrollvara. Staff. One credit. Cyberpoopo, vet du. Åh, jävlar. Jävlar. Bra timing på Windows-ljudet. Ja, nu har jag den där uppen här. Jag vågar inte uppdatera den ifall den på något sätt vill starta om datorn. Åh, jävlar. Jävlar. Kul spel, Linnea och No System Works, att ni kunde sitta här och bevittna Pop & Twinbee. Skitbra shoot'em up. Och kan rekommendera alla att spela det här som är intresserade av shoot 'em ups. Det var ju helt klart ett enklare shoot 'em up också, speciellt när man kunde repetera banorna lite bara och förstå att man är jävligt stark när man var uppgraderad. Nu får man se förarna, ja. Precis. Det är bra, det brukar man aldrig få se, va? Eller? Det är en jävla massa. Det är en jävla massa manga-gubbar på omslaget där, alltså. Mm, Hallå, det här är Rickard mitt i GG. Jajamensan, Pop & Twinbee. Ja, bra spel. Bäst spel den här veckan. Utan tvekan. Hur mycket poäng fick jag nu då, No System Works? Skulle anteckna poängen. Tyckte jag gick över 700 000. Nuzlocke Twinbee klarade igen. Utan power-ups. Åh, då har du någonting att göra idag, No System Works. Helt enkelt. För det tänker inte jag göra. Det tänker jag att du kan göra. Ba-ba-ba-ba-ba-ba, Ivan! Yo! Välkommen Ivan, tack så jättemycket för subben. Vi
klarat precis av spel nummer 18 den här veckan. Special thanks, Mr. Kiddo. Donera för att ta bort speed eller power också. Ja, den här har varit fin. Ökar och sänker speeden hela tiden. Ja, just det. Vi borde komma in på någon highscore-lista. Som tur är så finns det ju för evigt på Vodden, No System Works. Se om vi får någon final score här. Vi fick ett one-up precis när vi dödade Great Poopo. Sådär. Konami. It's a done. Tack för GG's allihopa. Dagens första spel avklarat. Kupen, tack så jättemycket. Jonsson, tack för GG Koltrasten. Tack GG Vunnelipton. Tack för GG Belysning. Tack för GG Tyrelore. Tack för GG Spelinnea. Tack för GG Pixels of the North. Tack för GG Victor Sprosambo. Tack för GG Jonken. Tack för GG Tipex. Tack för GG Mogovic. Tack för GG Speedmouse. Tack för GG Resnorhead. Tack för GG Heretic. Tack för GG. Nej, det blev lite för mycket öl med polaren för Rickard. Så det blir lurkmod idag. Den är helt okej, Rickard. Nu ska vi se här. Vi ska snabbt och enkelt. Det är poängen. Det finns inga high scores eller någonting här. Det är No System Works. Det var inte därför man spelar det här spelet. Där har vi spelat.